Hallå! Hallå där! Hallå! Du är ute och går och tränar? Absolut! Men vad då? Jag pumpar på mina bungee pumps! Du får stanna till här! Okej! Hallå! Hallå! Där. Hej! Tjena! Hej! Hur är läget? Fantastiskt! Berätta lite om din erfarenhet av det här. Jag har använt bungee pumps i cirka ett halvår. Jag har gått från 116 kilo och ner nu på 76, och bungee pump har ju då varit en stor hjälpreda för den här viktnedgången. Och jag använder dem ungefär 3-4 dagar i veckan som ett komplement till annan träning. Så fantastisk produkt, jättenöjd. Och just det här att man kan ställa om då från de olika kilorna, från 4 till 6 och även då till 10 kilo. Så att man får liksom rätt kraft för rätt kropp, och att man tar ut sig för mycket i början. Så bra för leder, bra för kroppen, bra för sinnet. Du låter som en ambassadör. Absolut, skulle jag vara en ambassadör så. Och du håller på Djurgården? Hela tiden, när de ligger längst ner i tabellen. Då där kan de vara kvar. Så det är AIK. Tusen tack, hej! Hej, hej!